Vi fortsätter med våran webbsida och tiden har kommit att fixa igen eller fixa till i alla fall vår meny som vi har där uppe. Jag tänkte vi skulle ta och fylla menyn med lite saker och sen så blir det lite CSS på det där naturligtvis. Jag tänkte bara visa en liten detalj först som Firefox är mycket, mycket bra på att hjälpa till. Firefox är ju en webbläsare som vi kan använda för att titta på webbsidor med, men kanske för utvecklare så finns det ännu fler saker som är bra att ha. Vi har ju layoutat på olika sätt. Jag kan här se vilka layoutmodeller jag använder. Min Rapper till exempel är en grid. Det står ordet grid där. Min header main är en flexbox. Det står ordet flex där så kan jag se vad det är för layoutmodell som jag har använt i den där. Okej, med mitt grid markerat så kan jag här i sidan få upp massa saker gällande mitt grid. Längst upp till exempel så kan jag då se mitt grid. div.wrapper, det är ett grid. Om jag hovrar över knappen där så kan jag då välja att titta på just det här gridet i inspektorn. Jag kan klicka i den där knappen för att tydligare se var alla ytor befinner sig i det här gridet. Om vi hoppar ner ett snäpp till min flexbox så med flexboxen markerad jag kan trycka i förresten den här. Här ser jag var ytorna är i både min Rapper och jag kan då se var ytorna är i min Grid också. Jag kan då klicka på, om vi tar här till exempel där jag har Display Grid. Om jag trycker på den så kan jag få upp mer information om hur mitt grid är gjort. Jag kan stänga av och starta olika saker. Jag kan då markera min artikel exempelvis för att få upp den här delen. Vi tar bort den där hedderdelen. Här är då markerat min artikel och jag kan då se vilka komponenter som ingår i min artikel och hur breda olika komponenter är. Så Firefox hjälper till med väldigt många saker när vi ska göra webblayout. Eh, jag tror förresten att mitt ansikte var i vägen när jag visade många av de här grejerna men eh, titta gärna själv så ser du vad jag menar för någonting. Okej, okay, eh, jag lovade att vi skulle fixa till en meny så att det inte bara står navigation. Det kan vi väl faktiskt ta och göra. <kör> Okej, okay. min meny. Jag vill ha en UL-meny. UL-menyn ska innehålla list items. Eh, fem, fyra stycken list items vill jag ha. Varje list item ska innehålla en länk. Så där, jag är nöjd med det. Så jag trycker på tab knappen och jag har fått upp lite saker här. Vad vill jag då ska stå på mina menylänkar? Startsida exempelvis kan vi väl på den första och sen så kan vi väl ha våra produkter, våra tjänster och kontakt längst ner. Sparar det där och eh, tittar på webbsidan. Det står ju bara navigation men jag trycker på reload och där kommer alla mina menyalternativ upp. Ser dock lite märkliga ut eh, eftersom det är presentationen av eh, saker och ting som ser annorlunda ut så är det helt enkelt i stilmallen jag ska gå ner och göra saker. Okej, vi har en navigation. Här har vi navigationsgrejerna. Än så länge så är det bara en bakgrundsfärg satt på navigationen. Så här låter ju som ett bra ställe att fylla på för att helt enkelt ha ordning på det här. Okej. List items som finns i min navigation. Jag har ett mellanrum här därför att det finns en navigation och inuti navigation finns det något som heter list items. Tittar vi på hotml sidan så har jag en navigation och inuti navigation finns det list items. Det här funkar om jag inte har någon navigation före där också, men då kommer stilen som jag säger att gälla för alla list items på sidan. Det vill jag troligen inte. Jag vill bara sätta stilsaker för list -items som finns inuti en navigation. Och därför säger jag på det där sättet. Första grejen som jag vill fixa till är att de ska ligga på egna rader och inte under varandra. Och det gör jag genom att säga Display och Display Inline. Då lägger de sig på varsin rad. Sparar och tittar på hur det där blev. Jajamensan, så hade jag tänkt mig. Vidare, vad vill vi ha då? Vi vill ha en annan färg på den här. Jag ändrar background color på den där till rosy Brown. Och sen vill jag ha lite mellanrum mellan dem. Ett rem i mellanrum vill jag ha på dem. Sparar och testar. Ja, något sånt där. Det viktiga är inte hur det ser ut, det viktiga med färgerna är att jag kan se var mina element börjar och slutar. Om du tittar på webbsidan så ser det ut någonting man med fingerfärg har skapat, skapat ihop. Men det viktiga är inte hur utseendet ser ut, det viktiga i det här läget är att jag som utvecklare kan se var mina lådor börjar och slutar någonstans. Hur det ska se ut, det bryr jag mig inte det minsta om. Än så länge så är det bara rent tekniskt få sakerna att funka där jag vill att de ska funka. Och sen när vi är nästan klara, när 99 procent av arbetet är färdigt, då kan jag sätta de färgerna som jag nog vill ha på sidan. Okidoki. Ehm. Det här ser ju ganska bra ut men jag kom på att den här artikeln kan vi nog behöva och fixa till lite grann i den responsiva del delen. <coughs> När vi kommer till eh, mobillayouten här så vill jag nog layouta om det där lite grann och vi kikar på hur den ser ut. Så <coughs> det ser ju lite märkligt ut. Nu för att dricka vatten. <coughs> Button. Det är bra grejer. Så, jag vill ju layouta om lite saker vad det gäller min eh, artikel här. Så vi tar väl och eh, tar oss till mobillayouten för så där skulle ju inte artikel ser ut som jag minst i alla fall. Så vi hoppar till våran eh, stilmall igen och hoppar in på mediaquery. Ner på den raden där vi definierar upp hur saker och ting ska se ut. Jag vill nu skapa mig en ny stilregel för hur artikel ska layoutas om när det hela blir mindre. Vi har inte gjort någonting med artikel mer eller mindre. Vi har bara definierat upp hur det ska se ut. Vi behöver göra den här responsiva förändringen också. Så det vi säger är grid template columns. Jag vill ha en del och fyra delar. Eh, återigen, kika gärna på hur jag hade gjort layouten av det här om du inte har den i huvudet. Personligen har jag den faktiskt i huvudet, en skada som man har skapat sig. Okej, okay, vad vill vi ha? Vi vill ha 60 pixlar på den första raden och sen vill vi ha 60 pixlar igen på den andra raden och sen sist kommer själva inlägget och den får vara resterande stor. Så vad det gäller grid template areas vet jag redan nu att jag vill ha tre stycken rader och två ord per rad. Så... Tre stycken rader har vi där och på varje rad ska det stå två stycken ord. Okej, vad vill vi ha först? Jag vill ha article header som ska gå över hela ytan. Efter det så vill jag ha att det ska stå vilken datum det är skrivet på och vem som har skrivit det. Och efter det så vill jag ha min section där det står själva inlägget på. Jag sparar och kikar om vi nu tittar på hur artikel ser ut, article header date, sen kommer content och written by Henry reload och där ser vi hur vi har layoutat om det. Jag har 60 pixlar hög till article header och sedan så kommer det en ny rad, även den 60 pixlar hög, uppdelad i en fraction där det står Date och fyra fractions där det står vem som har skrivit det. Och efter det där så kommer själva content på inlägget. Så där har vi gjort lite vad det gäller hur inlägget presenteras. Om vi har i minnet hur inlägget ser ut där och så drar vi den till en version som inte är eh, gjord på det här sättet, då ser vi ganska tydligt att vi har layoutat om hur artikel ser ut. Så där, och eh, jag tycker vi tar och eh, stoppar mig redan där och så fortsätter vi med resten i nästa del. Jag tackar för mig, hej på svejs, ses snart.